God morgon och mycket varmt välkomna till Social Innovation Summit här i Malmö. Det här är Mia Odabas, jag är er moderator. Ni kommer alldeles strax att träffa mig live, men nu är jag på Näringsdepartementet i Stockholm och med mig här så har jag närings och innovationsminister Mikael Damberg. Hej! Hej! God morgon! Varför är inte du med oss här i Malmö på SI Summit? Jag hade gärna varit det. Jättespännande dagar ni har framför er. Men tyvärr, så när jag fick inbjudan, så var jag redan inbokad. Dels i Jönköping ena dagen och den andra dagen hade jag många möten med ägardialoger med de statliga bolagen. Så det var tyvärr inte möjligt den här gången. Men jag vet ju att Per Bolund, min kollega i regeringen, kommer att vara på plats. Regeringen lägger 50 miljoner kronor per år i tre år på social innovation och socialt företagande. Varför är det här området viktigt, tycker ni? Den kanske aldrig har varit viktigare än just nu. Vi ser att vi har ett antal stora samhällsutmaningar. Man kan nämna bara klimatutmaningen, man kan nämna integrationsutmaningen. Och I Sverige är vi duktiga på att bygga system som är långsiktigt robusta. Men just nu så har vi också ett behov av att tänka nytt, att vara lite innovativa, vara snabbare än vanligt och hitta nya sätt att samarbeta mellan Samhället, men också det civila samhället och den sociala ekonomin. Så att just nu tror jag att det är helt rätt tid att göra såna här satsningar. Både för att förändras, men också komma fortare framåt. Mm. Och rent konkret då, hur ska ni använda de här pengarna? Det kan jag inte berätta nu, för att det, det har vi inte gått ut med än. Eh, och, och det, det svåra är väl att det inte bara är en sak vi kan göra. För hade det varit bara varit en sak så hade vi löst alla problem för sociala företagare eller sociala innovatörer, men så enkelt är det inte. Så det kommer vara en kombination av kortsiktiga men mer långsiktiga insatser. men Mitt syfte i alla fall när vi tänker på det här, det är att försöka jobba med systemförändring. Inte jobba med spår som gör att den här sektorn får leva sitt eget lilla liv vid sidan av, utan faktiskt att de kan vara med och påverka samhället och komma in i de tunga strukturerna. Men det finns vissa områden som jag tror är extra viktiga att jobba med. Ett är naturligtvis frågan om hur man bygger hålls, långsiktigt hållbara marknader. För många har det varit projekt som har varit jättespännande och gett en del resultat. Men de har inte skalats upp. De har inte varit långsiktigt uthålliga. Och där måste vi jobba med kommuner, landsting, statliga myndigheter. Att det blir mer naturligt att jobba med den sociala sektorn som en partner över tid. Det andra är ju resultatutvärderingar och impact för att, se, att mäta vilka resultat verksamheten leder till. Det tror jag är helt nödvändigt också för finansieringsfrågan. för att Det är många i den här sektorn som har svårt, svårt att få tag i finansiering. Mm. Och det tredje, kanske prioriteringen från min sida, det är att titta på kompetens. Både i det vanliga främjarsystemet, att de vanliga tunga organisationerna och myndigheterna kan tillräckligt mycket om den här sektorn så att man kan ge stöd och hjälp och komma vidare men kanske också en del stöd och hjälp på affärsmässighet och entreprenörskap till, till de sociala företagare och innovatörer som finns. För de kanske mer drivs av en annan passion än det här affärsdrivna. Mm. Du, jag tror att vi som sitter här på Social Innovation Summit kommer att gilla det här du säger, inte minst det här med systemförändringstänket mm. och att vi ska komma in i de stora, breda korridorerna. Kan vi inte få ett litet smakprov i den här lilla församlingen? Du kan berätta något litet för oss. Nej, det får vi väl komma tillbaka till. Men, men jag tror att den här konferensen, ni kommer att tala om det här under ett par dagar. Och vi har tjänstemännen på plats, så jag hoppas att vi också kan snappa upp ett och annat så att vi förfinar våra förslag och, och kommer med dem så snabbt vi är färdiga. Mm, när kommer vi få höra något mer? Nej, jag hoppas att... Eh, ja, in, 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 inte för lång tid, för det ska ju börja gälla nästa år. Så att, eh, på något sätt så är det ju faktiskt nu på slutet av året som jag hoppas vi kan landa det. Temat i år för den här konferensen är ”Creating Value skapa värde” och vi kommer att prata mycket om just de här sakerna som du nämnde. Nya partnerskap, nya finansieringsmodeller, innovation i offentlig sektor. Du borde egentligen vara med här och skapa framtidens politik. Jag har mina tjänstemän på plats men också Per som är där och kommer att framträdde alldeles snart. tror Jag Så jag är helt säker på att han kommer kunna snappa upp ett och annat under tiden. Mm. Men du, vi kan väl skaka hand på att vi ses här på den här mötesplatsen nästa år? Det där är en smart variant. Det vågar jag inte säga ja till än. Men vad är det nästa år? När blir det då? Det blir, ja, blir efter valet ja, faktiskt. Då, då, då skakar jag hand på det. Då kommer jag tillbaka som minister. Tack så du ha Mikael Damberg.